Hallå, hallå och hjärtligt välkommen. Jag har en idé. Eller jag har haft den här idén över en månad. Men jag vet inte om jag skulle kunna utföra det här uppdraget eller utmaningen eller inte. För slutet av juli så läste jag i Aftonbladet om en tjej, en kvinna. Här i ett, jag vet inte om det var Falun eller om det var Borlänge. Jag kommer inte ihåg var det var någonstans. Men hon köpte mat för 600 kronor på en månad. Och det är ju fruktansvärt lite. Genom Konsumentverket så är en per person så ska man betala, eller så lägger man ut ungefär 3200 kronor. Och 600 kronor, jag vet inte om hon har familj eller hur hon är, utan hon handlar var 14 dag 300 kronor ungefär, cirka sån. Och då tänkte jag, nej men det här går ju inte. Och då räknade jag ut att det är 20 kronor om dagen som man ska leva på. Och då tänkte jag, dum som jag var, att jag ska testa det här. Om det nu går att göra så. Jag kommer och från och med nu på fredag den 25 när jag får lön. Till den 25 september. Så ska jag handla mat för 600 kronor. 20 kronor om dagen. Och få se hur långt jag klarar av den för det första. Det här är en test. Det är en uppgift som jag testar. Prova på. Det är inte att jag är snål eller det som vissa har sagt i min omgivning. Utan jag, det här är ett prov. Jag kommer att testa om det här funkar. Och jag kommer att ge 100% om att jag kommer att handla mat för ungefär 600 kronor på en månad. Men innan jag börjar med det så kan jag säga att Alice, hon ska ju inte råka ut för att jag är dum. Och för hennes mat kommer jag betala handla ändå. Hon ska ju inte lida av att jag är så dum. Utan det är min egen mat som jag handlar. Och sen är det många som har frågat mig så här, men vad, ska du börja från början? Eller skulle jag ta det som du har hemma? Och jag är så smart att jag använder det jag har hemma, man är inte dum. Så, utan jag kommer ju använda den ris eller pastan eller sådana grejer som jag har hemma först och främst. Och bara sen handla efter det. Så att jag så inte börjar köpa en korv, lite köttbullar, lite makaroner, vi ska ha lite ris, vi ska ha lite mjöl, vi ska ha socker, utan sådana grejer har jag hemma. Och men ja, det är en jättesvår utmaning. Men jag gillar utmaningar. Och ni som tittar kommer att följa det nu under hela september. Därför blir det inte en sån här normala filmer som kommer att komma. Utan jag kommer ju inte kunna ha och kunna spela in så här att man gör steka på en flankstek eller en oxfilé eller någonting så här. Utan under september så kommer det att komma de här filmerna. Jag kommer att lägga ut en video i veckan om att meddela er hur det går helt enkelt. Och vill ni se det så tryck tumme upp, och vill ni inte se det så strunta och titta hit helt enkelt. Titta på annat ställe. Och men jag har spelat in två andra filmer som jag kommer att lämna ut under tiden. För att ni ska slippa titta när jag håller på att gå ner med träsket. Men det var den tanken jag hade i alla fall, och det skulle vara ganska roligt att testa på hur långt jag kan komma för 600 kronor. Kommer jag till den 15, ja men då kommer jag så långt. Och då meddelar jag er om jag klarar det här eller inte. Men jag kommer inte att skåpäta, jag kommer inte att handla ut, äta ute, jag kommer inte att köpa pizza och sådana grejer, utan ja,
det är, ja, det är i alla fall en utmaning, prov, test. Och tryck gärna tumme upp och ge kommentarer vad ni tycker att jag ska tänka på och vad jag ska göra och ja, sådär. Och leva snålt en månad. Så, men jag inför fredag, nu på fredag, det kommer att komma, så på torsdagen så kommer det komma en inför-film om det. Så, men ha det så bra så länge, så ses vi då. Hej då.